hiirestä. Ja. Hejsan allihopa! Jag är tillbaka i en ny video. Och idag tänkte jag köra 50 saker om mig. Min kanal är ganska ny och sånt. Och då tänkte jag att ni, mina tittare, skulle få lära känna mig lite bättre. Så jag har min iPad skrivit ner 50 saker om mig. Så vi får se om du visste något om det här eller om du har lärt dig 50 nya saker om mig. Men vi kan ju sätta igång. Bra är att jag är 182 cm lång. Andra. Jag har väldigt stora fötter, om man ska säga så. För jag har 42 i skostorlek. Då kan jag bara kolla in dem här. Bamsingarna! Ja. Jag har problem när jag ska köpa skor. Kan man ju säga. Nej, inte gott. 3. Jag har dyslexi. Och dyslexi är skriv- och läs- och skrivsvårigheter. 4. Jag har skjutit luftgevär sedan 2006, så nästa år har jag skjutit i 10 år. Jag 5. Jag tål inte fisk, paprika, chili, chilifrukter och kvalster. 6. Jag har astma. 7. Jag gillar inte att läsa så mycket böcker. 8. Men då är jag filmälskare. Jag älskar att se på film. Men mest romantiska och sånt. Men även jag är en Disney-älskare. Alla Disney-filmer. Disney for life. 10. Jag har varit utomlands väldigt mycket. Jag kan börja säga att jag åkte utomlands första gången när jag var 4 år. 11 då. Jag älskar att resa. Att flyga, komma till nya ställen, se värme. Det. Jag är inte flygbjörd. 12. Jag går på samhällsprogrammet. Med inriktning beteende. 13. Jag hade alltid velat gå på bara fritidsprogrammet. Men jag kunde inte göra det. Då det är inte det jag skulle söka, så lade jag ner det programmet. Den staden jag går i. Så då fick man ändra om sina planer. Så nu när jag går i korridoren till BF så är det lite tungt att jag inte fick gå där. 14. Jag har alltid fascinerats av delfiner. Och delfiner är mitt favoritdjur. 15. Jag älskar att vara i vattnet. Så 16. Jag är ingen badkruka. Jag bara att det inte är iskallt i vattnet så kan jag bada. 17. Jag är kristen. 18. Jag gillar att måla naglarna. Okay. Det var bra. Jag har ingen färg, men jag tog bort dem igår. Jag ska måla dem idag, så det är morgon nu, om ni undrar. 19. Jag har mer 50 nagellack. 20. Jag är rädd för ormar. 12. Min favoritfärg är lila, blå och guld. Jag hatar skräckfilmer, så jag undviker dem helst. 23. Jag är en teälskare. Så inte kaffe, ska jag. 24. Memory är mitt favoritspel, men jag får tyvärr inte spela så ofta, då får jag inte vinna väldigt mycket. 25. Jag är en speedway-nörd. 26. Fotoälskare. Jag älskar att ta kort på väldigt mycket. Kameran hänger med mig ensam vart jag vill, vart jag än är på olika ställen. 27. Jag har inga problem att gå ut på morgonen. Jag har tid, jag ska snart gå till skolan. 28. Jag älskar att åka karuseller. Vilken den är. Den kan vara lite höjd, det kommer jag ihåg. Jag bara älskar det. Jag sitter och skrattar när jag åker. När folk sitter och skriker sitter jag och skrattar. 29. Jag är onormalt barn. För jag gillar inte köttfärstacos. Eller köttfärssås. Men istället gillar jag kycklingtacos och fondue. 31. Min favorit snabbmatssak är kinamat. 32. Jag hatar lögner, svek och mobbning. 33. Jag har en storebror som heter Alexander. Som är 7 år äldre, nästan 7 år äldre, 6 år och 9 månader äldre mig. 34. Jag har smilegropar som jag inte gillar så mycket. Men mina kompisar och folk säger att de är fina på mig. De stör mig lite ibland. 35. Jag skrattar väldigt mycket åt olika saker. Och
Mina kompisar kan intyga här så sjukt mycket, så om du inte har märkt det så känner du inte mig högt. 36, jag har en pojkvän i mitt liv som var det 1,5 år. 37, I am single. Jag är single. 38, jag har brutit min vänsterarm en gång, båda benen i den här. 39, jag har spelat basket, fotboll och tävlingsgymmat och kollat på min luftgevärsskytte. 40, när, det här kanske låter lite äckligt, men när ostbollar eller ostbågar har stått framme en dag, det är då de är som mest lite sega och bara sådär tycker jag. Och 41, sour cream chips är de godaste av alla sorters chips. 42, mitt drömyrke är att få arbeta med barn. 43, jag är ganska känslig och gråter väldigt lätt. Så 44, jag somnar väldigt lätt. Det kan ta typ 10 minuter så sover jag. Vart jag än är. Men det kanske tar lite längre om det är ljust i rummet. Men om det är mörkt så bara 45, jag är nog den osmidigaste personen i hela Sverige. Nej, hela världen kan man säga. För jag är så osmidig som det går. 46, det är ett helvete. Ja, det är ett helvete när jag ska köpa ringar. För alla är för små för mina fingrar. För jag har väldigt tjocka fingrar. Därför brukar jag aldrig ha ringar på mig. För jag har inte, jag har några. Men det är väldigt svårt att hitta ringar som passar. 47. Jag längtar massor till att ta till studenten och balen. 48. I am a believer. 49. Justin Bieber har gillat ett av mina foton på Instagram. Mål i livet. Och 50. Det är bäst på fula seminer. Kan. Hur får jag känna mig? Här var 50 saker om mig. Så får du ha det bra. Så ses vi i nästa video och nu ska jag dra till skolan. Jag spelar in den här på morgonen, ja. Så ha det bra. Hej då. Sköt om dig.